Åsgård nummer 3. Han lurade mig. Så var stark. Det var tjuvstark. Det är en triodel. Aha, ja. Då gör vi klart för ett nytt försök. Vem menar du? Den gången går det bättre. Snabba startplatta dagen. Det är bra start på Volvos kvar för 460 meter för ledningen. Det är Andreas Karlsson från Åsvinaberg i Fortersund. Ja, det är en vinst på 40 som tog hand om andra platsen. Han kommer ner långt svängen. Sen på fjärde platsen har vi 569. Martin Svensson Fogelilla. Sen har vi Carola Iderud från Torslanda på försök. Om hon blir placerad där på sista platsen. Då har vi någon som finns och skjuter och smäller. Och de är alltid på både. Platsen har vi 465 som jagar som en galning. Örjan Åkesson från Östernärke. Andreas Karlsson mot Vinnaberg. Håller fortfarande ledningen. Han kommer närmare där bakom. Örjan Åkesson. Kan bli en härlig fight här på slutvarmen mellan de två. På tredje platsen har vi 563. Martin Svensson från Domelilla på fjärde kommer 466 med sitt Volvo och på femte 462 sist och 463. Mitten nummer 12 på startplattan med 467. Joakim Fugdahl, Grimslövs MS, El Hillman in på startspår nummer 1. 468 var Magnus Hjelman, Haningen på INVV. 469 Stefan Argus, Enköpings MK INSA. 470 Thomas Bonesson, Tommy Lilla motorklubb i en Volvo. 471 det är Christian Nilsson, det är ifrån Älmhults MK i en Volvo. Och 472 Peter Eriksson ifrån Älvsbygdens MK i en Opel. Fugdahl som åker med inkörkamera ifrån FR-video i sin Hillman in. Då är det 30 sekunder skjuten upp igen då. Här flyter det på kanon och ska vi se vem som är snabbast iväg nu då när de bär iväg. Det är Pusseldal med sin lilla Hilda som får iväg en kanonstart. Ska vi se vad hon ska hålla i då. Och väl Furenål som rullar där. Åh, där nere hon kan få bära med sin lilla Hilda. Och så får han rätt och träff på honom. Men han kommer ju på en fjärde femte plats. Kommer här i ledningen med en toppkommer som är gör satt om en 469. Det är Stefan Arlund från Jönköping. På andra platsen har vi satt om en 440 med sin motorskott. Thomas Bonesson tog en lilla motorskott. Va? Jocke, vad han som bilen, det är satt om en 442. Peter Eriksson. Han ligger sist just nu. Han kör om där.
Så Furudal upp på fjärde på 15 vid Stefan Argus i Jönköping. Med Botesson som jobbar kopiösa på andra platsen. Ner i långsträngen där lilla pojken sitter i dyn. Kommer här igenom Stadsdörren. Alltså kom folk, jäklar vad har gjort? Ja då får vi plocka Elvans bubblar ifrån din ner i första böjden. Det satte sig riktigt ordentligt i redföljen där för Bankens Elvan Haninge. Hit nummer 13 på stoppplattan.